Hej, mitt namn är Mats Ryderheim. Jag arbetar som senior analytiker på Arbetsmiljöverket. Hur skapar man samma arbetsmiljöförutsättningar för både kvinnor och män? Kvinnor och män har samma rättigheter till en god arbetsmiljö. Men fler kvinnor och män är sjukskrivna från arbetet och fler kvinnor tvingas avsluta sitt arbetsliv i förtid beroende på hälsoskäl. I den här presentationen kommer jag ge några exempel på hur du som arbetsgivare kan höja kvaliteten i ditt arbetsmiljöarbete med hjälp av ett genusperspektiv. Inom ramen för vårt regeringsuppdrag om kvinnors arbetsmiljö har vi tagit fram ett antal kunskapssammanställningar. Ett av de viktigaste resultaten är här att forskningen visat att hur arbetet organiseras påverkar vilka som får belastningsskador. Kvinnor och män gör oftast olika saker på jobbet, även om de har samma yrke. Det är den viktigaste förklaringen till att kvinnor får mer runt och att kvinnor får fler belastningsskador. De biologiska skillnaderna däremot spelar här en liten roll. Ta som exempel kvinnliga städare som tömmer papperskorgar och dammtorkar medan männen kör den stora städmaskinen. Eller kvinnliga vårdpersonal som lyfter tunga och oförutsägbara människor i vården medan männen lyfter tunga men förutsägbara saker i andra yrken. För att arbeta förebyggande med belastningsergonomi så att kvinnor och män får lika goda arbetsmiljöförutsättningar kan du som arbetsgivare arbeta för att utveckla de enahanda och repetitiva jobben, fördela arbetsuppgifterna mellan de olika könen så att alla får en viss variation. Du kan utforma arbetsstationerna så att de passar både kvinnor och män, men också ibland lyfta blicken och fundera på vad är det som styr och vem som hamnar på vilka arbetsuppgifter och som har inflytande över arbetsorganisationen på just din arbetsplats. Varför ska du då som arbetsgivare arbeta med arbetsmiljön på så sätt att du belyser vilka förutsättningar som kvinnor och män har på din arbetsplats? Ja, förutom att det är en fråga om rättvisa och att du som arbetsgivare har en skyldighet att skapa likvärda arbetsmiljöförutsättningar för kvinnor såväl som för män, så visar forskningen och beprövad erfarenhet att sjukfrånvaron är lägre i yrke med en jämn könsfördelning. Men också att föreställningar om vad som är tillåtet och möjligt för kvinnor och män är begränsande. Inte bara för individens möjlighet till utveckling, utan också för företag, organisationer och samhället i stort. Men också att en jämn fördelning av kvinnor och män på en arbetsplats är ett sätt att förebygga trakasserier. Vidare så arbetsplatser som är utbildade att hantera olikheter och mångfald presterar flera gånger bättre jämfört med en homogen grupp. En bra start att arbeta med detta är att ta reda på hur det ser ut i verkligheten. Det går helt enkelt att börja med att ställa sig ett antal frågor för att skapa sig en bild över var kvinnor och män befinner sig i organisationen och vad de arbetar med. För att fånga upp hur sammansättningen av kvinnor och män ser ut kan du använda dig av frågor som: hur många anställda finns det? Hur många är män? Hur många är kvinnor? Vad gör kvinnorna och männen? Hur ser fördelningen av män och kvinnor ut i olika arbetsprojekt och utvecklingsgrupper? Sedan kan du också ställa dig frågor som fångar in om kvinnor och män arbetar med samma saker. Har kvinnor och män samma befattningar? Om ja, har du också samma arbetsuppgifter? Och om kvinnor och män gör olika saker, hur ser riskerna ut för kvinnor respektive män i deras arbetsuppgifter? Något annat som är viktigt är att se hur målsättningar för en jämställd arbetsplats ser ut idag. Finns det en strävan efter en jämnare fördelning mellan antalet anställda kvinnor och män? Det går också att leta efter andra markörer vilka kan signalera till vilken grad arbetsplatsen skapar likvärda arbetsmiljöförutsättningar för kvinnor och män. Finns det arbetstagare som har valt att gå ner i deltid beroende på brister i den fysiska eller psykosociala arbetsmiljön? Finns det här skillnader mellan män och kvinnor? Som arbetsgivare och chef med arbetsmiljöansvar kan du också undersöka din verksamhet utifrån saker som: har alla anställda möjlighet att påverka sin egen arbetssituation? Hur påverkar olika verksamhetsbeslut kvinnor och mäns utsatthet för olika risker och ohälsa? Men också, får kvinnor och mäns åsikter, synpunkter, problem och förbättring i arbetsmiljön samma uppmärksamhet från dig som arbetsgivare? På vår hemsida hittar du mer information om verktyg som finns och vilka regelverk som gäller för dig som arbetsgivare. Verktygen kan du använda för att genomföra riskbedömningar i arbetsmiljön. Nu har jag pratat om hur du som arbetsgivare kan göra för att få syn på arbetsmiljöbrister och om dessa drabbar kvinnor och män olika. Att synliggöra är nämligen en bra början. Men sedan måste du tillsammans med din arbetsplatsledning och skyddsombud diskutera vilka målsättningar ni har och hur ni vill arbeta för att undvika att kön ges betydelse
på ett sätt att det skapar ojämställdhet mellan kvinnor och män. Lycka till med det arbetet!